Jaha, då är det galapremiär och jag befinner mig här på Skandia, Drottninggatan, mitt i Stockholm. Och så går på galapremiär för filmen Gilbert Grape, Lasse Hallströms senaste mästerverk med Johnny Depp i huvudrollen. Och som ni ser är det här utanför en massa hysteriska småflickor som vill ge alla blommor här till Johnny Depp. Och han är ju en riktig stjärna och en massa stjärnor är det här ikväll också. Och jag ska träffa allihopa. Tja Magnus. Hej. Gilbert Grape. Yes. Ja, vad säger du då? Då säger jag Johnny Depp, Lasse Hallström. Interesting movie. Ja, i den här filmen så väger Johnny Depps mamma 226 kilo. Vad skulle du göra om du vägde 226 kilo? Jag skulle försöka komma upp i 230 så fort som möjligt. Så att jag slår henne alltså. Gillar du Lasse Hallströms filmer? Ja. Vilken är favoriten hittills? Ja, det blir just där igen, Mitt liv som hund. Är det? Ja, men den är fantastiskt bra. Men nu kanske kommer en ny favorit. Ja, du gillar Lasse Hallströms filmer? Jag gillar mycket Lasse Hallström och Lasse Hallströms filmer. Ja, man skulle nog ha svårt att komma utanför dörren kanske för det första. Man skulle få en liten lyftkran varje morgon man skulle ut. Gillar du Lasse Hallströms filmer? Jag skulle kanske göra som den här damen i David Byrne-filmen som heter True Stories. Som aldrig går utanför dörren och beställer hem käk och bara sitter och zappar mellan tv-kanalerna. TV City skulle du kanske kolla på. Ja, TV City skulle du kolla på. Ja, eller din bra kanal. Ja, just det. Okay. Hörru du, vem tar vem? Vem skulle du ta? Lasse Hallström eller Johnny Depp? Lasse. Lasse, varför? Har du sett filmerna? Ja. Gillar du Lasse Hallströms filmer? Ja, mycket. Vilken är bäst hittills? Jag tyckte om Once Around väldigt mycket. Jag är en stor Lasse-fan. Är det? Vilken är bäst hittills? Ja, både Mitt liv som hund och Once Around är ju fantastiska, men mest Mitt liv som hund. Du då, gillar du Lasse Hallström? Jag ska vara ärlig och säga att jag är inte så väldigt insatt i det. Du är inte det? Jag älskar film, så att... Det är därför du är här. Ja. Hur uppvärmer man sig för att göra porrprogram på TV3? Gissa. Vad gör du? Går man på Gilbert Grape? Tror du det är något snusk i den här filmen? Jag är faktiskt igen färdig med det här nu faktiskt. Jag har gjort några program här nu. Så att just nu så är jag liksom ledig. Det är stackars som har fått värma upp dig inför det. Jag stackar varit på turné. Wow, är det en hemlig älskare som har fått värma upp dig? En. Oj, där var det lite snusk. Hur många är en massa känns här? En massa på en filmpremiär, det är väl 40-50. Det är okej. Ja, ut i minglet på gatan och nu kommer snart Johnny Depp och det ska bli massor med härliga människor. Och alla älskar Johnny, säger de. Jag vet inte hur det blir, men de skulle åka för hotellet för 10 minuter sedan så det ska väl komma lite kändisar snart. Men vi väntar, Johnny kommer nog snart. Ge plats nu. Excuse me, Johnny. I know you can say a few words in Swedish. Could you please say them to us? Ja. Yes, and you can say something about a rat too, I think. Jag har en liten råtta i min hals. Bra.